Ibrahima camara vel chandraste on che mekner filcha kvika senegalesanon. Og så skyter han bøtten fram vid Jakob Mikkelsen, 2-8. Toftamenn er og flere. Andreas Eriksson efter gör om Ina men här vinner vi Torshan fist system Jan David Höjgard färran så det Andre Olsen så sender han bollen till Kamara och Bentley Tom Frostein upp 6-35 så langar han till oj näse vi 8-38 1-0 Ibrahim Kamara ett kanonskott och i hantar ja hantar mål net här är 1-0 till vi 8-38 kommer en 8 färran ja Annika. Jakob Borg vi inlegsnån, og Ibrahima Kamara fær foten av og jaunar til 3-3. Du lekker sig 8. Høkni Esterøy vi inlegsen, Hans Paulus Samuelsen vinner den første, og Ibrahim Kamara vinner neste luftbøtten. 1-0 til heimallige i Hollegsnån. Le fänga bulten egnar I halva och så blir Ibrahim Kamara centras där. Senegalen renner för Atlant och annan destinär där skorar han. 8-0. Koi innar vid minuter 17 är åter mål. Inskifte Ibrahim Kamara vill centras där. Onge McNair filcha kvika senegalesanon. Och så skjuter han bulten fram vid Jakob Mikkelsen, 2-8. Toftamenn är... Så är det Andreas Eriksson, efter gör om Ina. Men här vinner vi 8-stjärnor fist syften, Jan David Höjgard färran. Så är det Andre Olsen. Så sender han bulten till Kamara och Bentley Tom Frostein upp 6-35. Så langar han till... Oj, näse! Vi 8-38, 1-0. Ibrahim Kamara, ett kanonskott. Och I hantar... Ja, han tar målet. Här är 1-0 till